Vad håller du på med? Varför måste du alltid göra så många saker? Vad smickrad jag blir. Man måste ju passa på. Och det här är då en pjäs som heter Dödspatrullen. Och titeln alluderar på ett ord som min mamma, salig åminnelse, hon dog 95 år gammal. Och hon i slutskedet av sitt liv, när det kom otroligt många från hemtjänst hem till henne och innan hon kom in på det här demensboendet, så kallade hon hemtjänsten för Dödspatrullen. Och hon var en fantastisk person ur framförallt ett integritetsperspektiv. Kan inte Marie komma bara och ge oss en sinnebild av detta? Min mamma ansåg nämligen att man behöver ju inte tilltala äldre människor med sådana röster som om det var krig ute runt omkring för att man skulle höra. Alltså min mamma var otroligt drastisk i sina formuleringar. Och hon var som en befrielserörelse. Och den här pjäsen är alltså en fristående fortsättning på Gäckanden. Och den här gången har modern, du ska snart få prata. Den här gången så har hon tar sina första steg med rullator in på det här äldreboendet. Och där träffar hon då på, får vi hit Örjan också? Stapplande. Han bor där. Han heter Kurt Svalsjö. Och vi gick Nisse också som dyker upp i slutet. Det här är en livsfarlig kvinna in i det sista. Hon förför till döds. Nu får du ordet. Men först måste Nisse den... männen som omger den här kvinnan de sista timmarna, i alla fall dessa världsliv, kan jag säga. Nej, jag vill bara säga att passa på att titta, för att jag har räknat ut att det var bara 6 stycken äldre som har klivit på den här scenen idag. Vi är, tror jag, 8 stycken som har gått över 60 år. Jag är ju lite äldre, men jag tycker det är fantastiskt att Marie-Louise har skrivit en pjäs om äldre människor, även om det är lite yngre än de är i pjäsen. Och så ser jag ju fram emot att få spela med Örjan, som jag faktiskt aldrig har gjort, tror jag. Och jag tror att jag får kyssa dig också. Och Lars Hampel. Mer än så, kan jag säga. Men nej, det är roligt. Titta på oss ordentligt, för det är inte ofta man ser så här gamla människor. Hej då.